here welcome into the academy harmonic agrarian x cuboian um e econ system at tricanta also we have x i z o manner me grafisk so de mosvara in the x i coordinate this can when that is that x i zeta coordinate the little little bracket so the derferman under is that algebra is har tokan anvenda Substitutionsmetoden och ersättningsmetoden är fri, vad du vill välja. Du kan växla emellan också. Okay? Vi ska titta här. Då har du den här, x plus 3 i minus z är lika med 4, jag kallar den för ettan då och den här är tvåan och den här är trean. Så, och sen tittar jag, oh, vad kan jag ta bort då? Jag kan, kanske kan ta bort istället vad heter den, i denna gången. Eller jag kan också ta bort z, det går bra också. Okay. Men jag ska börja med i. Jag ska använda additionsmetoden. Hela vägen. <laughs> Eller senare kanske. Eh, substitutionsmetoden. x 3 med tre i. 3 med z. Jag använder ettan och igen. Då har jag elika med 4, sen är det 5x, subtrahera med i. Där är det med 4z Elika med 35. Så om jag skulle multiplicera den här med eh, 3, ah, jag kan ta bort z, det är enklare. Så är det ju. Man väljer den som enklast. Så jag kan ta bort z istället. Eh, då har jag Multiplicerar jag det här med 4. Serie 4x Addera med 12 i Subtra med 4z är lika med 16. Serie 5x Addera med subtra med y 4z är lika med 35. Då blir det den här 0. Serie 9x Addera med 11 i är lika med blir det 51. Så. Då har vi, vi kallar sen för 4. Så det blir lättare för oss att komma tillbaka sen. Om jag skulle en, äh, använda 1 och 2 Använd 1 och 2 Så har jag X adderat med 3 i, så 3 med z jag är lika med 4 fortfarande och 2 är ju 4x adderat med 2 i jag skulle kunna förenkla den här med Jag kan förenkla min med plus 2 z eller lika med 28. Så istället att jag multiplicerar den här med därför att jag har minus och jag har plus nu. Jag kan dividera istället med 2. Så har jag x är där med 3 i Så börjar jag med z eller lika med 4. Så har jag 2x adrm y radera med z är lika med 14. Så den här är eh, 0, så är det 3x. 4y är lika med eh, vad blir det? 28. Så, eh, jo, det blir bra den här. Så jag har här nu 9x är här om jag ska skriva Jag kallar den här för 5. Om jag skulle använda 4 och 5 så vet jag att jag har 9x är med 11y är lika med 51 och sen har jag 3x är med 4y är lika med 21. Det är ju 18, det är inte 28. 8. Jag nästan missade där igen. Och då tar jag Multiplicerar jag den här med negativ 3. Så har jag 9x. Därmed 11y är lika med 51. Och sen negativ 9x. Så tar jag 12y är e, lika med 54, negativ. Så den här är 0 och jag har negativ y är lika med negativ 3. Negativ 3. Så multiplicerar jag både led med negativ så har jag i är lika med 3. Så so, om jag skulle skriva här nu, jag har x, I, Z, x, är ju, vet vi inte än, I är ju 3. 54 3. Okej? Men om jag kan använda den här, jag ska använda substitutionsmetoden nu. Jag skulle använda 5. Jag ska använda 5, det är lite enklare. Så 3x är därmed 4 multiplicerat med 3 är lika med minus 12 där, minus 12. Så är 3x är med 6. Så dividerar jag både led med 3. Så 3x är lika med 2. 3x är med 2 där. Och sen kan jag använda eh, det enklaste nu då. Jag kan använda tvåan, det är den som är enklaste. Eh, om vi ska använda tvåan så vi kan lika gärna använda den här också. Det är exakt samma, vi har ju dividerat med två bara. Vi har 2 x adderat med y adderat med z är lika med 28. Så har vi z 2 eh, multiplicerat med 2 Adaramad i IRU3 och därmed Z är tre, där med lika med 28. Så har vi 7. Minus 4 där, minus 3 där är ju 7. Så minus 7 där. Så den här är noll, den där är noll. Så Z är lika med 28. 21. 21. Vad har jag gjort för fel? Jag ska titta här. Jag ska ta bort den. Jag har gjort fel någonstans här. Den där är inte 28 så det måste vara inte 21. Där. Den där var eh, 14. Så det måste vara Z. z lika med 7. Vilken skillnad. Okej, okay. 7. Så Den här är 7. Det är ganska mycket att göra när det handlar om 3. Ubekanta men the sama prinsip de yora satu lir 2 ubekanta after atau har target board dan 3 o 1 sendukan anvenda antingen, 100 sm dan alar, sm the 4 value, well, Menye brokring 100 sm iberian ialafal 100 sm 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 100 Då kan jag använda ersättningsmetoden. Och vill du utmana dig så går du till sidan 119 till 120, 2138 till 2141, det är inte så många. Och då har vi sammanfattning efter det, det betyder att det är nästan klart med kapitel 2 men jag är klart med genomgången då. Och sen du uppgifter, i ganska många sidor. Och sen gör du också test 2A där utan miniräknare och sen test 2B den har inte sagt att det ska vara med miniräknare. Om det är inte sakta. No, Om du vill göra det utan, om du klarar det, så gör du det. Men test 2A är utan min räknare. Så gör det gärna. Och sen ses vi i kapitel 3. Är det så bra. Hej då.